on asunut viimeisen päivän. Elkin jävää linkkappia. Blokki hama. Va? On blokki. Jaa, jaa. Ois kiva tuu. Jag kan inte. Ja, där är det. Det är över där var jag var. Hej. Du måste bli sticky som skulle med. Ja. Det är det. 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 Jag tror att han är lite. Va? Han förtjänar. Ja, nej. Hjälp han och det är god.
Han sa det, lejbölden av Jackman. Disketrasen av diskebåten. Heja höja! Heja höja! Kolla, fast direkt på
tack till dig med att den här gråsen.